Var någonstans kan jag hitta värdet på konstanten C? här. Och Jag ser att grafen till andelgradsfunktionen ser ut på det här sättet. Och då är det ju så att om jag skulle veta en punkt där x värdet är 0 så skulle a gånger 0 upphöjt till 2, Det här skulle bli 0 och b gånger noll. Det där skulle bli 0 och värdet som den här kurvan har då. Det skulle vara detsamma som c och var någonstans är x värdet 0? Jo, det är ju här vid y axeln så jag går och hittar den här punkten här. Den är ju 0 minus 6. Så när x värdet är 0 så är y värdet minus 6. Så det betyder att jag får minus 6 är lika med a gånger 0 upphöjt till 2 plus b gånger 0 plus c. Och då får jag ju att c värdet här måste vara minus 6. Så c är lika med minus 6. Sådär. Så svar. C lika med minus 6 går att avläsa. Där. Grafen. Till funktionen. Skär. Y-axeln. Y-värdet. i den punkten är detsamma som C.